Hej på er och god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det lördag och nu ska vi se, klockan är 20:09 och jag har precis vaknat och bytt om för jag ska be mig till gymmet och köra ett överkroppspass. Här har vi då dagens träningslook. Jag ska ta en dricka från kylen för att få lite pepp. Jag är fett taggad på idag för att det är Eurovision ikväll och jag älskar ju verkligen Eurovision. Alltså det är liksom tradition för mig att kolla på det. Så att jag ska kolla med några tjejkompisar, så det ska bli supermysigt. Så på gymmet ska jag i alla fall göra ett överkroppspass, rygg, armar, axlar. Men alltså jag kommer nog aldrig riktigt filma på gymmet för jag tycker det är så stelt. Alltså nej, jag kan inte bli en sån influencer också. Det räcker med allt jag redan filmar. Jag är i samarbete med AirUp och kanske inte har ni hört talas om det tidigare. Här har vi en flaska från AirUp. Och ni kanske tänker, men Lisa, är det verkligen bara en vattenflaska du ska visa? Nej, säger jag bara. Det här är verkligen så mycket mer. Det är ju otroligt viktigt att dricka vatten, speciellt när det blir varmare ute, men man vill ju dricka mycket vatten oavsett. Jag kan ju erkänna själv att jag inte är jättebra på att dricka vatten. Det går lite i perioder. Det AirUp har gjort, det är att skapa en vattenflaska som smaksätter vattnet genom luft. Och ni kanske tänker, vad sjutton, jag fattar ingenting. Jag ska förklara lite mer. Det här sugröret som är här inne, det transporterar både vatten och luft. Och man köper då till såna här pods som man sätter här uppe. Så när man suger upp så kommer det både vatten och luft som tar med sig då smak av den här lilla podden. Det är liksom inte vattnet som smakar, men när man dricker så känns det som att det är vattnet som smakar exempelvis mandarin. Alltså det är faktiskt riktigt, riktigt coolt det här. Och då gällande smakerna, det finns ju hur många smaker som helst. Vi har mandarin, vi har orange, vi har peach. Och i de här större förpackningarna så kommer det med 3 stycken poddar. Och en av de här poddarna räcker att ge smak till upp till 5 liter vatten. Vi fortsätter. Vi har orange passion fruit, cola och elderflower, alltså fläder. Och vet man inte så här vilken smak som man kommer gilla, så har AirUp släppt det här som är ett kit med 5 stycken olika smaker på poddar. Så kan man prova ut vilken man gillar och så kan man sedan köpa större förpackningar av sina favoriter. I de här så är det varken socker, kemikalier eller andra tillsatser. Och både gravida och barn och alla kan dricka de här. Så nu tänker jag att jag ska visa er hur man drar igång hela det här. Så jag ska börja med att fylla upp flaskan med vatten. Så vattnet är i och sugröret är också i. Sen då så ska jag välja en smak. Vad är jag sugen på? Nej, men jag tar faktiskt orange. Det är ju riktigt trevligt. Och så här ser de här poddarna ut. Man öppnar upp den så här. Här ser ni den närmare. Och den här bilden, den ska vara uppåt. Den här sidan är neråt. Och sen så ser ni att det är som en liten sån. Kollar vi på vattenflaskan. Den har detsamma här. Så det visar det väldigt smidigt hur man ska sätta på den här. Så där. Nu är den då i off mode. Men trycker man upp den här lite grann så, så är det on. Och dricker jag nu så kommer det smaka orange. Alltså det är så sjukt verkligen, för att jag kan inte begripa ändå hur det här går till. För att det känns verkligen som att det är liksom smaksatt vatten. Man kan ju också ha i kolsatt vatten om man känner för det. Riktigt, riktigt coolt. Supernice som är att gymmet eller när man sitter och jobbar, får i sig mycket vatten. Man ska ju dricka 2 liter helst om dagen. Så det här ger ju en liten push på vägen. Så är ni sugna på att prova AirUp så har jag en rabattkod. Och det är MissLisabelle10 som ger er 10% rabatt på deras startkit. Och koden är giltig fram till den 20 maj. Och glöm som sagt inte deras såna här provkit med olika smaker. Superkul!
Klockan är nu 10:50 och jag är på väg hem. Och jag hade ett riktigt bra pass faktiskt. Så det är roligt. Jag känner att jag var stark. Hade bra flyt och sådär. Så det är skönt. En väldigt bra start på dagen. Och nu så ska jag in en snabbis på affären. Jag måste köpa toapapper. Och är det något mer jag ska köpa? Nej, jag tror inte det. Alltså hemma det är verkligen kaos i badrummet. För jag fick ett ryck igår och skulle tvätta. Vilket var bra för att typ båda våra garderober är typ tomma. Nej, men alltså det, vi har jättemycket tvätt. Lakan, handdukar, träningskläder, ridkläder och sånt. Så det måste jag ta i tur med. Skittråkigt. De här, alltså dadlar. Jag vet knappt vad dadlar är. Men alltså jag har ju generellt så här väldigt svårt för sånt där hokus pokus. Med läskiga bär och nötter och sånt där high tech. Men det här är deras salted caramel peanut. Alltså de är skitgoda faktiskt. Och jag gillar inte ens alltså jordnötter generellt. Och jag la dem här i kylen. För att då blir de lite så här sega. Och lite såhär, ja nej. Som en cola. En cola godis liksom. Jättegoda. De finns ju i saltlakris. Och sen så ska de tydligen finnas i sur cola. Och de vill jag hitta. Men jag har inte sett dem någonstans än. Sen kan jag faktiskt ta och visa er. För att igår hängde jag med min besties. Vi gick ut och åt lunch. Eller jag åt lunch, hon åt fika. För hon hade redan ätit lunch. Och sen så gick vi en sväng på stan. Och då köpte jag en t-shirt på H&M. Som jag tänkte jag kan ha till gymmet. Jag tyckte de var skitnice. De hade flera olika prints och färger och sånt där. Men jag tänkte jag köper en. Och gillar jag den kan jag köpa fler. För jag tänkte att det här kan vara nice till gymmet. Tänk mig ett par shorts. Eller ja, till ett par leggings. Och bara liksom stoppa upp. Ett, vad kallas det? Pump cover. Kör någon. Sen ska ni få se kaoset som råder i badrummet. Alltså det ser ju mer kaos ut än vad det är. Alltså det är ett organiserat kaos. För att jag organiserade smutstvätten. Så där har vi vitt. Här har vi lite färg kvar. Så det är bättre än vad det ser ut. Jag försöker verkligen intala mig själv att det är bättre än vad det ser ut. Hold on when you need a friend. I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, 'cause I'll understand. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. Fell inside, now I'm living in a matchbox. This time, all it needed was a little spark. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, 'cause somebody stole it and put it in your hand. Syns inte han här, men Carl sitter här, tror jag, eller ej. Jag är här. Ja, han har kommit hem från golfen. Vi har ätit sen lunch. Klockan är redan 16. Jag höll på att städa och fixa ordning innan han kom. Tills han kom. Och sen så gjorde vi mat. Vad hette det vi åt? Kålpudding. Precis. Ja, det var första gången jag åt det. Det var via HelloFresh. Och alltså, det var faktiskt fett gott med kokpotatis. Alltså, det ser ju lite märkligt ut. Det är inte så här
Åh, vad gott det här ser ut. Men det var väldigt gott faktiskt. Nu är klockan som sagt 4 och vi är på väg till stallet. Carl, han följer med mig som moraliskt stöd idag. Cause it's not my day today guys, let me tell you. Det blev faktiskt mycket finare väder, det var jättegrått och dassigt förut. Amanita, sentimental, man or woman, pop me up. Det var mysigt att få lite sällskap till stallet. Som ni såg, vi tog en promenix. Ja, nu ska jag hoppa in i duschen. Ska jag göra. Och sen så kommer mina kompisar. De är på väg typ snart. Så det ska bli mysigt. Alltså det är faktiskt sjukt hur en pojkvän och en häst kan göra en på väldigt bra humör. Och katter. Det är min armbåge. För alltså jag låg och grät innan idag. sånt är livet. Och jag typ tänkte så här, bara nej, jag kommer inte kunna vlogga nu. Alltså jag mår skit, jag vill avbryta. Men en trip till stallet, det var faktiskt väldigt mysigt att få lite sällskap. Är det en Casper? Mm. We're going under, there's nothing we can do. Det är en rätt weird. Den är inte weird, men den är så här. Jag frågar också om det här. Goodbye. Fuck, det var fel. Ja, det är nu det gäller. Det är ju verkligen nu det avgörs. Det är nu det avgörs. Alltså att de så berättar hur en tävling fungerar. Ja. Vi har vetat det de senaste 4 timmarna. Deltagarna stöds ju inte. Varför är det så långt? Kom igen nu då. Jag orkar inte. Nej! Oh, wow. Nej! Ska vi se här. Nu blir det mörkt här. 3, 2, 1. Och så kan vi tända den. Lite spökhistorier. Just det, jag bara min laddare. Alltså klockan är på riktigt 1:30. Alltså jag minns inte när jag senast var uppe till 1:30. Jag och Carl, vi är verkligen som ett gammalt par nu för tiden. Att vi lägger oss såhär vid 10. Alltså att man är inte van med att lägga sig nu. Men jag är faktiskt inte överdrivet trött. Så det är ju skönt. Men Ukraina vann ju. Och Sverige...
Och kom i trea. Jag gillade Storbritannien. De var bra. Jag gillar ju Sverige såklart. Cornelia Jacobs. Det var väldigt fint att se liksom den här. Vad säger man? The humbleness av världsbefolkningen. Att de röstade på dem. Det är fint. Men jag har haft en supermysig kväll. Jag har skrattat så mycket. Och det är så skönt när man bara garvar. Men jag hoppas att ni tycker att det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!